Områdar flyttar upp på mittfältet. Sverige kommer att ha mängd brons som är precis på gränsen, för det är några stycken om du räknar upp där. Så viktig match. Och det är också ofta det jag tycker de här matcherna som är intressanta och roliga. Vilka tar möjligheten, vilka tar chansen? Nämna sig också, det är ganska svårt att gå in här. Det är många nya spelare som inte har spelat så mycket tillsammans. Spelar troligtvis 4-3, men de flesta är vanliga att spela med trebackslinjer utav de här spelarna på planen. Så det är mycket som ska anpassas. Aslani då, som är tillbaka i spel med det där inlägget. Det är ett bra läge där för Rebecka Blomqvist när det går vast kring de fasta situationerna. Alltså till exempel hörner. Ja. Sverige ska dominera. Bra gjort där också. Aslani då som förlänger ut på kanten där. Get till Blomqvist som återigen har bollen. Aslani som provar skott. Och det är matchens andra hörna. Och det är ungefär så här som det kommer att se ut. Och härligt att se att det är en bra öppning här utav Sverige. Pickt. Inte minst då ifrån Blomqvist. Ja, jättebra start där man överbelastar högersidan. Ett kantspel som kommer behövas idag mot ett samlat lågt stående Malta. Bennison flyttar ut. Härlig chip. Rebecka Blomqvist börjar riktigt bra. Två bra inspel mitt inom bakåt som skapar lägen. Blomqvist då till Aslani och matchens första stora målchans. Och rykten kommer att utmana och komma i djupet. Aslani. Ita finns kanske till vänster här. Sverige sätter press. Rykten kommer då med bollen. Förlänger där till Aslani. Här då. Blackstenius finns med centralt och det var också henne bollen pressspel och därför blir det så här framgångsrikt. Sverige vill ju kliva fram och har jobbat mycket. Som försökte förlänga där i djupled också då till Rytting Kaneryd och det är dömt frispark för Malta. Ska vi komma ihåg det att Sverige saknar ju en rad spelare. Paulin Hammarlund, Sechira Musovic, Magdalena Eriksson, Jon Andersson, Anna Anvegård för att nämna några. Det är tunga spelare. Aslani. Stark där i närkampsspelet också. Kuremark. Nathalie Björn som ofta slår fina inlägg mot den bortre stolpen. Ja, det är farligt igen. Och en fin räddning där också från Tureb. Ja, de hotar varenda gång. Malta är ganska svaga i försvarsspelet, i markeringsspelet innanför eget straffområde, så har de väldigt svårt att följa svenskorna i löpningen, utan blir bolltittande, glömmer bort, tappar stora ytor där inne, så det finns möjligheter. Med Emma Kullberg som alltså spelar i Häcken för detta Kopparbergs Göteborg. Tredje hörnan. Situationen igen. Ja, vi ser vad de glömmer, Rebecka Blomqvist. Aslani ser inte Blomqvist, hon säger inget. Klart att Blomqvist skulle vara först på den, men vi såg den. Aslani. Aslani. Kuremark. Aslani. Blomqvist. Fotbollen är så viktig att få ett förtroende. Att man känner att man är viktig i ett lag. Det är det som lyfter spelare. Oftast är väldigt många som håller ungefär samma kvalitet. Men när man får det lilla förtroendet, ja, då tar de nästa kliv. Spelt landslag ändå. Det är inte så att urvalet på Malta är jämförbart med till exempel Sverige. Riktigt bra om varit i klubblaget. Aslani. Rebecka Blomqvist här och för Sveriges del. Så ja, oh, det är så rätt tänkt mot Stina Blackstenius. Bra igen. Här har vi tajmingen igen. Titta löpningarna, Rebecka Blomqvist. Bra.
Men vad växa, blir bättre? Härlig löpning där också av Blackstenius. Andra bollen når Sverige. Och det är en styrning som kommer där, och så har vi egentligen matchens första mål. Och det är Aslani som gör det. 1-0 för Sverige då i den 19:e matchminuten. Kosovari Aslani med sitt 38:e landslagsmål, 145:e landskampen. Och det var som sagt bara en tidsfråga. Ja, det här är ju mer det man ser på hockeyrinkarna nästan. En stenhård passning in. Och en riktigt härlig skarv. Bra löpning, Blackstenius in i djupet. Första läget. Samma här, kommer inte maxlöpningar in. Ja, hon hänger kvar härligt där och visar sin fina teknik, Aslani. Det var bara en tidsfråga. Och lagkaptenen står och vinkar lite för offside. Bara Aslani. Och matchens första mål, men sannolikt inte det sista. Se. Blomqvist. Kurmark. Och bra rörlighet. Så följer det. Aslani ska vara tvåmålsskytt. Fin brytning där också ifrån. Aslani. Ja, bra. Jag har också sökt spelartyper för det. För det är ju inte bara att göra med dem. Bennison igen. Fortsätter att utmana. Aslani tillbaka till Bennison. Tillbaka till Aslani. Rebecka Blomqvist. Så kan det vara. Eget straffområde. Kurmark, Sverige kanske för en gång skulle åka en kontra. Ryttigt. Man får inte riktigt stopp. Man hör det om man lyssnar på ljud. Du var inne på det tidigare. Det är väldigt mästerskapstätt. Du förlorar en sån här match. För du förväntas bara att du ska hålla nollan och hålla rent. Och då inte Malta ska skapa någon målchans. Vridningarna, vändningarna som är så svårlästa. Roliga med Bennison är också att spela något slag, eller en spel på en tredje spelare som kommer bakifrån i löpningar och hittar tajmingen där. Men stillastående och försöker trockla sig igenom centralt är väldigt svårt. Bennison. Aslani. Ja, där är hon stark. Håller också ifrån sig motståndaren medan hon springer med boll. Blackstenius. Blomqvist. Mer avgörande passningar än vad man behöver. Bra passning. Situationer på kanterna, framförallt på högersidan. Aslani. Han gick ut där. Väg att ta slut. Det kanske var så att du har varit med oss från allra första början. Kan vi i alla fall konstatera att Sverige leder med 1-0 här mot Malta. Och tidigare då i den här turneringen förra veckan så besegrade Sverige Österrike med hela 6-1. Aslani vid frisparken och Sverige med mängder av spelare in i det straffområdet som vi ser framför oss här då för 2-0. Bra frispark och hon är modig där, målvakten. Ingen avblåsning, jo det kommer den nu. Den. Blackstenius. Och Aslani. Blomqvist fortsätter att avancera. Bra skottläge där, men det är återigen en brytning. Den här gången är från Sultana. Det är slut på den första halvleken och det är... Men ja, Aslani är också hyfsat pigg. Så länge Aslani, Bennison är i spel, då blir Sverige bra. Det står alltså 1-0 efter den första halvleken och då ska vi naturligtvis...